Hej allesammans, välkomna tillbaka till min YouTube-kanal. Det är jag som är Sunny och i dagens video tänkte jag uppdatera er om min graviditet. Idag är det den 3 januari och jag är i vecka 8. Videon kommer bli lite annorlunda idag än vad ni är vana vid. För jag mår inte bra. Överhuvudtaget. Jag har ända sedan dagen innan julafton varit sängliggandes på grund av extrem trötthet, yrsel och illamående. I filmandets stund, klockan är 12 ungefär, så har jag redan spytt ett flertal gånger. Så jag har min lilla spyhink här bredvid mig och jag har verkligen... Ni ska se hur det ser ut runt omkring mig här. För jag har dator här. Jag har dricka och mat bredvid mig. Jag har min illamåendets medicin här också. Som jag fick utskrivet av läkaren. Vi ser vad den heter. Lergigan. Och den tar jag ju flera gånger om dagen. Och den hjälper om jag får behålla tabletten. Så jag måste ju ta den liksom direkt på morgonen. Annars så... helt enkelt spy upp den och den tappar sin funktion helt. Men majoriteten av dagarna så hjälper den. Så det är ju skönt det. I nuläget försöker jag bara att dricka så mycket vatten jag bara kan. Och försöker få i mig enklare maträtter såsom rostat bröd, blåbärssoppa, yoghurt och sånt. Bara för att kunna få i mig någon näring liksom. Jag har som sagt varit hos läkaren. Det var jag igår. Och han var inte ett dugg orolig. Han sa det att eftersom att jag går på toa som jag ska så får jag i mig den näringen jag behöver. Så att det var liksom inget allvarligt så utan det är mer jobbig läge liksom. Han sjukskrev mig även i 3 veckor. Så får vi hoppas att de 3 veckorna räcker för mig att må bättre igen. Men det har varit en tuff period. Som sagt, jag blev dålig dagen innan julafton. Så julafton i sig var ju extremt jobbigt. Vi var hemma hos mina föräldrar. Och maten fick mig att må illa. Jag somnade framför Kalle och mådde liksom allmänt blä. Så det blev bara en kort stund med familjen. Sen fick jag åka hem och lägga mig igen. Jag var helt slut efteråt. Men en rolig grej som har hänt det är att den 27 december var vi på Sahlgrenska för ett tidigt ultraljud. Det är standard när man gör IVF hos dem. För då brukar man få komma in och se att embryot har fäst sig rätt. Så att inte den har hamnat i äggledarna eller sånt där utan att den faktiskt har fäst sig i livmodern och att den växer som den ska. Och vi fick en fin liten bild. Så här har vi den. Tycker det ser ut som en liten jordnöt. Vi fick se ett tickande hjärta. Vi kunde inte höra hjärtljuden men vi kunde se hjärtat ticka. Och den mätte precis som den skulle. Så vi var jättenöjda. Det var en stor lättnad att få det bekräftat att allting ser bra ut. Och vad säger apparna i vecka 8? Jo, apparna säger att bebisen är lika stort som ett blåbär. Så den är 1,5 centimeter lång och väger ungefär 2 gram. Vilket det känns som pyttelite. Men om man jämför då med vecka, om det var 5 eller 6 när vi fick reda på det, så var den lika stor som ett pepparkorn. Så den har ju verkligen växt extremt under de här 2 veckorna. Liksom. Så det är jättehäftigt verkligen. Andra symptom som jag har haft är molvärk i magen. Det känns fortfarande som att man har gjort 1000 sit-ups. Liksom. Så att, det är lite svårt att röra på sig ibland. Också en anledning till varför jag ligger i soffan och vilar. I alla fall, jag har inte så jättemycket mer att uppdatera. Läget är liksom som sagt jobbigt. Jag mår allmänt skit. Och får helt enkelt dagarna att gå. Och hoppas att ingenting av det här påverkar den lilla i magen.
Det blev en kort uppdatering denna videon, men så får det bli när man inte är riktigt 100. Jag tänker att jag spelar in en ny video när jag mår lite bättre, och då kan jag ge lite mer information om bebisen och så. Men jag tackar jättemycket för att ni har tittat. Glöm inte att gilla videon och kommentera gärna. Jag älskar att få läsa era kommentarer. Det får mina dagar att gå snabbare. Så ses vi i nästa video. Tack så mycket. Ha det bra. Hej.